Hej, jag heter Christian. Jag undervisar i främst gitarr, men jag har även baselever, trummelever, keyboardelever, sångelever och även band. Jag är från grunden är jag en rockgitarrist, rock, hårdrock ska jag säga, och har spelat i diverse band. Spelat i band som heter Therion väldigt länge. Och turnerat väldigt mycket, gjorde mycket skivor. Nu spelar jag ett band som heter Sorcerer och gör också skivor, turnerar inte lika mycket. Men jag har även gjort studiejobb, jag har spelat med Darin till exempel. Det roligaste som finns är ju att stå på scenen och skapa musik, tycker jag. Och här på popskolan, om jag ska välja det som är absolut roligast, så tycker jag att jobba med band. Just för att se hur alla utvecklas och speciellt när de banden sen får stå på scenen och se vad som händer då och hur den glädjen, och det är det bästa som finns faktiskt.